Hej, jag heter Bertil. Jag har varit sjuk ganska länge och inte fått gå till skolan. Det är jättetråkigt att vara hemma. Bertil, här finns köttbullar. Glöm inte att äta ifall du är hungrig. Och så chillar du inte tant Hulda om du är orolig för någon. Nej, då är jag hellre hemma och är orolig för mig själv. Hej, jag heter Nils Karlsson Pyssling. Och jag är så liten så jag bor i ett råtthål under Bertils säng. Vad gör du under min säng? Jag bor här. Jag är en trappa ner förstås i källaren. Där ligger du, lilla pojkusling. Tjofsan! Vad är det med Tjofsan? Hon var här i natt. Ja, tant Hulda. Jag vill att han ska veta var han hör hemma. Men han tycker om mig. Jag har mera köttbullar. Så kan vi spela lite Monopol samtidigt. Kanske katten heller. Vad sa du? Och sen börjar en hiskelig råttjakt. Men om ni vill veta hur det går, får ni komma och se föreställningen. Tjena vippen!